Kongressombud, gäster och förbundskamrater. Jag har den stora äran att på förbundsstyrelsens vägnar hälsa alla välkomna till GS andra ordinarie kongress. Jag har spurt att Moderaterna har en happening i Malmö i helgen som de kallar för Sverigemötet. Men det viktigaste mötet i Sverige hålls i Västerås. Jag vänder mig i första hand till alla kongressombud. Ni har den absolut viktigaste rollen på vår kongress. Det är era beslut som lägger fast kursen för förbundet under kommande kongressperiod. Och det är ni som har fått det finaste man kan få, nämligen förtroendet att representera medlemmarna. Ni är deras röst. Ni ska fatta beslut om nya stadgar, behandla kongressrapporter, förrätta viktiga val, lyssna på intressanta tal och däremellan förhoppningsvis trivas i varandras sällskap. Jag vill också välkomna gäster från federationer, broderförbund och samarbetspartners. Från Socialdemokraterna gästas vi på söndag av näringsminister Mikael Damberg. Senare i eftermiddag hälsar vi LOs ordförande Karl-Peter Thorwaldsson välkommen. Från LO gästas vi också av vice ordförande Ingela Edlund. Från övriga svenska förbund gästas vi av Anders Färbe och Karin Valentin från IF Metall, Peter Hellberg från Unionen, Gerald Lindberg från Livs, Mikael Lilja från Pappers, Mikael Johansson från Målarförbundet och Per-Håkan Wern från Elektrikerförbundet. Ni är alla hjärtligt välkomna till vår kongress. Från våra internationella organisationer gästas vi av Ambet Ljusson, Jin Sok Lee och Anna Andrejeva från Byggnads- och Träarbetarinternationalen. Nikola Konstantinov från Uni Europa Graphical. Sam Hägglund från Europeiska Byggnads- och Träarbetarfederationen. Christer Välivara och Tina Mustonen från Nordiska Bygg- och Träarbetarfederationen. Och så har vi våra mest långväga gäster, Koirul Anam och Rulita Viayangnigedai från Kuautindo i Indonesien. Har man åkt så långt så tycker jag att man är värd en applåd. Vi hälsar också Denis Juravlev från Timber and Related Industry Workers Union of Russia. Välkommen. Inga. Ja, ni får applådera. Inga Ruganiene från Federation of Lithuanian Forest and Woodworkers Trade Union. Ole Christian Paulsen från Industri Energi i Norge. Och Knut Öygaard från Fällesförbundet i Norge. You are all very welcome to our congress. Från våra svenska samarbetspartners hälsar vi också välkomna Sune Rosdahl och Robert Lundberg från Folksam och Per Sager från Nordea. Ja. Välkomna är naturligtvis också tidigare förbundsledningsföreträdare, pensionerade och i tjänst varande ombudsmän, personal och övriga som ärar oss med er närvaro. Det är naturligtvis med glädje vi hälsar alla våra gäster välkomna till kongressen. Tyvärr tvingas vi också med sorg i hjärtat att konstatera att vi under kongressperioden mist förbundskamrater. Somliga efter ett långt livs gärning, andra har lämnat oss mitt i livet. Utan att nämna några namn minns vi er och tackar er för de insatser som ni har gjort för förbundet. Vi lovar att föra er gärning vidare. Våra tankar går också till de arbetskamrater som fått sätta livet till på jobbet. Varje liv som går till spillo på grund av att man går till arbetet är ett för mycket. Jag ber er att resa er för att hedra dessa kamrater med en tyst minut. Thank you.
Kongressdeltagare, i mars 1846 skickades en inbjudan ställd till herrar boktryckerikonstförvanter i Stockholm. Inbjudan inleddes som följer, jag citerar: "Vilka ofantliga fördelar vinnas icke genom gemensamt strävande till ett givet mål? Därpå tog det icke behövas några andra bevis än de många samfund, föreningar och gillen som nästan dagligen uppstår för snart sagt alla möjliga ändamål, icke blott för gagn och nöje, utan även för att välgörande bisträcka den nödlidande mänskligheten. Vilket allt bevisar att samfundsandan inom vårt fädernesland slagit djupa rötter. Men till det i många avseenden vanlottade arbetande klasserna synes likväl denna anda tyvärr ej inträngt." Slutcitat. Vi kan förmoda att brevställaren inte förstod vilka implikationer denna inbjudan skulle få. Men eftervärlden förstår nu dess fulla vidd. Detta brev var nämligen startskottet till bildandet av Sveriges första fackförening, Typografernas förening. Det var startskottet till en stafett som pågått i 170 år och som i en obruten tidslinje lett fram till att GS i måndags efter konfliktvarsel träffade kollektivavtal för vår tids tidningsarbetare. Man skulle också, kongressvänner, kunna säga att det var en kallelse till vår kongress här idag. När jag försöker tränga mig in i hur dessa pionjärer tänkte är det två saker som slår mig. Det första är deras okuvliga tro på att samhället kan förändras. Vi kan ju alla föreställa oss den situation som arbetarna hade i Stockholm i mitten på 1800-talet och det järngrepp som rådande makt höll arbetarna i. Deras maktanalys var dock klockren. Det är genom solidaritet och sammanhållning mellan arbetare som makten faktiskt kan rubbas. Det andra är deras internationella perspektiv. De hade järnkoll på utvecklingen i omvärlden. De följde noggrant det framväxande sociala och fackföreningsrörelser som växte fram runt om i Europa. Det är ju sannoliken en utmaning om man betänker möjligheterna till kommunikation i mitten på 1800-talet. Idag kan vi skypa och mejla och vi kan med en knapptryckning få omedelbar information om utvecklingen i omvärlden. Och därför var ju arbetarrörelsens födelse i ordets rätta bemärkelse en internationell rörelse. Och mina vänner, det är en prestation som är ogreppbar för de som är idag verksamma. Låt oss därför ha i åtanke att vi har ett arv att förvalta. Ett ansvar att föra stafettpinnen vidare till kommande generationer och att det grundläggande uppdraget i allt väsentligt är detsamma idag som för 170 år sedan. Vi vet ju att grunden för all facklig framgång är organisering. Det finns ett direkt samband mellan vår legitimitet och den organisationsgrad vi kan ha. Den avgör vår rösts styrka i samhällsdebatten, men det är också avgörande för vilken kraft vi kan driva frågor i avtalsrörelser. Men det är också, och inte minst lika viktigt, på arbetsplatsnivå. Det är ju på arbetsplatserna facket ska vara närvarande. Det är där vi hämtar näring och styrka
Och det är där i den gråa vardagen som vår folkrörelse gör den allra största medlemsnyttan. GS har under gången kongressperiod arbetat hårt för att bygga vår lokala organisation starkare. Det är ett tungt, svårt och långsiktigt arbete, men jag tycker att vi ska vara stolta över att vi har brutit den negativa medlemsutveckling som vi har dragits med sedan förbundet bildades. I mina ögon är det än viktigare att vi har byggt en starkare lokal organisation. Vi har byggt ut infrastrukturen och kan därmed förstärka leveransen till våra medlemmar. Byggandet av vår organisation har vi ju i mångt och mycket i våra egna händer. Vi har en rad andra utmaningar framför oss i fackföreningsrörelsen. Och jag skulle vilja börja med klimatfrågan. Klimatfrågan är en ödesfråga för mänskligheten. Vi måste bromsa uppvärmningen av vår planet. Vi ser ju redan idag de dramatiska effekterna av uppvärmningen. Ökenutbredning, extrem värme, översvämningar och höjning av havsnivån. Den är redan här. Som genom ett ödets ironi är det fattiga delar av världen som drabbas hårdast. Det är fattiga människor som drabbas av den rika världens rovdrift på jordens resurser. Och det är också de som har minst resurser för att skydda sig mot effekterna. I 7 månader i rad har nu temperaturrekord slagits. Det vill säga varje månad har varit den varmaste någonsin. Och vi närmar oss redan de nivåer som världens ledare på klimatmötet förra året satte fast som maxgräns för uppvärmningen. Jag vill inte låta som någon domedagsprofet, men det är obestridliga, obevekliga vetenskapliga fakta som talar till oss. Själv fick jag en väldigt stor tankeställare förra året när jag träffade Greenpeace ledare Kumi Naidu i Paris. Han sammanfattade hela den här diskussionen och frågan så här: oroa er inte för planeten. Den kommer att finnas kvar när vi är borta. Det är mänskligheten som står på spel. Men, kamrater, det finns hopp. Det ligger i mänsklighetens händer att bromsa utvecklingen. Det fantastiska i detta har uttryckts av många världsledare. Vi är den sista generationen som kan rädda klimatet, men vi är också den första som kan utrota fattigdomen. Det krävs en kraftig och snabb omställning till förnyelsebara energikällor. Det krävs en omställning av hur vi producerar och vad vi producerar. Det krävs framförallt mänskligt samarbete. Jag tycker att det steg som togs i och med klimatavtalet förra året är ett bra avstamp i rätt riktning. Vi står, och våra medlemmar står i denna fråga mitt i stormens öga, om ni tillåter uttrycket. Betydelsen av ett hållbart skogsbruk lyfts särskilt fram i klimatavtalet. Våra medlemmar som jobbar i skogsbruket med förädling av skogsprodukter och i det nya industriella träbyggandet går varje dag till jobbet och räddar klimatet. Vi jobbar med förnyelsebar råvara. Skogen binder koldioxid när den växer. När den har blivit möbler, hus, böcker, förpackningar, fönster, ja till och med likkistor. Och när det inte går att använda längre så blir det energi. Och under tiden har det växt upp gott och väl med ny råvara. Detta är ju naturens sätt att tillhandahålla kretslopp åt människan. Fotosyntesen är den urkraft som våra medlemmar har i sin hand. Kära kongressdeltagare, andra förbund försöker bli superhjältar. GS är klimathjältar. Klimatfrågan är ju därför en strategisk fråga för förbundet. Ni ser ju inramningen på kongressen här. Det handlar faktiskt också om sysselsättning. Vi har under kongressperioden lagt mycket resurser på våra branschfrågor. Och vi har en näringspolitisk rapport att behandla senare under kongressen, så jag ska inte bli allt för långrandig i den här frågan. Jag måste bara peka på det industriella träbyggandet. Vi ser nu en fantastisk utveckling. Det växer fram nya innovationer för varje dag. Det byggs nya fabriker och företag anställer som aldrig förr.
Vårt enträgna lobbyarbete har äntligen gett resultat. Det är få, om ens någon industrisektor, som kan visa en sån snabb utvecklingskurva. Och det mest fantastiska är ju detta. De jobb som nu växer fram skapas i glesbygd. Och de bidrar till att lösa problem i storstadsregionerna. Det är ju en fantastisk symbios. Nästa steg är ju export. Det pågår en obeveklig urbaniseringstrend i världen. Under de närmaste 40 åren så har det förutsätts att vi kommer att behöva bygga mer än under hela mänsklighetens tidigare historia. Man kan tycka vad man vill om detta, men framtidens människor kommer i hög utsträckning att bo i megastäder. Och det är städer vars omfattning vi idag inte kan förstå. Det är naturligtvis en gigantisk utmaning för byggsektorn. Och det är också en utmaning för klimatet. Därför ser jag framför mig en stor möjlighet att exportera svenska, moderna, klimatsmarta träbyggnadslösningar till länder som saknar det gröna guldet. Om vi idag skeppar stora mängder sågad trävara över hela världen så är ju inte steget långt till att skeppa träbyggnader. Det finns alltså stora möjligheter till många nya, schyssta, hållbara jobb i våra sektorer. Därför är det viktigt att förbundet fortsätter vår höga svansföring i branschfrågorna även kommande kongressperiod. Jag måste i detta sammanhang berätta att jag för några år sedan deltog i ett bostadspolitiskt samtal i Nässjö, tror jag det var. Och det blev mycket diskussioner där och jag fick då av en ej namngiven åhörare epitetet Träjesus. Med tanke på vad jag just sagt så får jag ta det som en komplimang. Det finns en annan utmaning som vi också måste hantera. Det är flyktingfrågan och den framväxande främlingsfientligheten. Jag vet att detta är en svår fråga. Det är en stor snackis på våra arbetsplatser i våra medlemmars fikarum. Och många av våra förtroendevalda brottas med den här frågan i sin vardag. Vi ser ju att samhällsklimatet har blivit hårdare. Hot och hat tränger sig in på oss. Och desinformation sprider sig som en löpeld på sociala medier. Jag har sedan i höstas haft förmånen att leda en förbundsgemensam arbetsgrupp som är tillsatt av LO-styrelsen. Vårt uppdrag har varit att helt förutsättningslöst borra i hur det kan komma sig att främlingsfientliga idéer får fäste på våra arbetsplatser. Vi vet ju också att Sverigedemokraterna har ett starkt stöd i våra grupper. Och jag ska inte föregripa den här rapporten för den har inte behandlats av LO-styrelsen än. Men vi ser många förklaringsmodeller till hur det här kan komma sig och vi ser en gemensam nämnare. Och den gemensamma nämnaren är oro och rädsla. Människor i Sverige oroar sig över samhällsutvecklingen. Man oroar sig för sina barns och sina egen välfärd. Och våra medlemmar känner inte igen sig i arbetarrörelsen. Man kan tycka vad man vill om det här. Men med oro och rädsla är det så beskaffat att det inte är rationellt. För, mina vänner, det är inte rationellt att skylla brister i välfärden på ökad invandring samtidigt som den förra borgerliga regeringen sänkte skatterna med 140 miljarder. 140 miljarder. Det är inte rationellt att ställa våra pensionärers väl och ve mot invandringen samtidigt som alla prognoser pekar på en kraftig arbetskraftsbrist i omsorgssektorn. Det är inte rationellt att tala om systemkollaps samtidigt som tillväxten i vårt land är rekordhög, sysselsättningsökningen rekordhög och reallönutvecklingen i internationell toppklass. Faktum är ju att vi behöver en hög invandring till vårt land för att klara våra välfärdsambitioner. Den som vill skydda Sverige mot invandring får också skruva ner våra välfärdsambitioner. Och det finns krafter i detta land som gör det rädslan och som profiterar på rädslan.
Och det finns krafter som inte skyr några medel för att lägga ut dimridåer och dölja rasism och fascism i demokratiska förpackningar. Vår uppgift, arbetarrörelsens uppgift, det är att motverka rädslan, inte göda den. Vår uppgift är att ingjuta framtidshopp och inte skrika systemkollaps. Och det är inga andra kamrater än arbetarrörelsen som kan göra detta. Sen ska man vara ärlig. Vi ska inte förringa den utmaning som flyktinginvandringen för med sig. Förra året sökte 160 000 människor asyl i vårt land. Det är en utmaning för själva flyktingmottagandet, men den riktiga stora utmaningen handlar om arbetsmarknaden. Och här har ju högerkrafterna inte varit sena att utnyttja flyktingfrågan i sin eviga kamp för lägre löner. Jag tycker att högerns människosyn gör sig som allra mest påmind i denna frågan. Människor med låg utbildning måste ges jobb genom att priset på arbete sänks. De vill anpassa arbetsmarknaden efter människors ödesbestämda förutsättningar. För mig blir de politiska skiljelinjerna mellan högern och oss aldrig tydligare i denna fråga. Vår arbetsmarknadsminister Ylva Johansson har sammanfattat detta helt lysande i en enkel och självklar fråga. Ska vi sänka priset på arbete eller höja värdet på människor? Vårt svar är ju självklart. Det finns inget ödesbestämt i en människas liv. Vi har kraften att förändra livsförutsättningarna och människors frihetslängtan har alltid varit och även fortsättningsvis vår livsluft. Högerns lönesänkarkampanjer är också en attack på vår kollektivavtalsmodell. Sveriges löntagare har en helt unik situation om man ser sig omkring i omvärlden. Där börskrascher och finanskriser har sänkt reallönerna har vi i Sverige tuffat på med en exempellös reallönutveckling. Detta har vi gjort samtidigt som industrin har lyckats behålla sin konkurrenskraft. Även om det inte går att peka på något specifikt så är det något i vår förhandlingsmodell som gör oss alla starka. Och här har GS en central roll. Vi har under kongressperioden genomfört tuffa avtalsrörelser. Vi har gjort det inom ramen för industriavtalet tillsammans med övriga förbund i industrin. Vi har gjort det tillsammans med andra kamrater i LO. Jag är mäkta stolt över det sätt som vårt förbund har navigerat i den svåra terrängen. Och jag är också mäkta stolt över den sammanhållning det här förbundet kan uppbringa när det väl blir skarpa lägen. För det är så det är. En avtalsrörelse är i mycket liten utsträckning det som sker bakom lyckta dörrar i ett förhandlingsrum. En avtalsrörelse pågår hela tiden på alla våra arbetsplatser. Det är den styrka vi kan visa där ute som avgör vår framgång i förhandlingsrummen. Och för vår sammanhållning vill jag tacka er alla. Jag har ju uppehållit mig vid vikten av att vi klarar vårt eget organiseringsjobb, att vi bygger vår organisation. Jag har talat om svåra samhällsutmaningar. Och för mig är det ju just detta som är facket. Vi ska finnas i vardagen. Vi ska finnas där de svåra samhällsutmaningarna finns. Vi ska gneta på i vardagen, men också jävt och modigt ta oss an de svåra samhällsutmaningarna. Det finns inga andra som kan göra det. Och vi är ju trots vår långa historia ett ungt förbund. Vi har endast en kongressperiod i skarpt läge. Nu har vi grundstrukturen på plats. Vi har brutit den negativa medlemstrenden. Vi har tagit position i de frågor som är centrala för vår fackliga leverans. Men vår starkaste tillgång är alla engagerade förtroendevalda. Det är ni som fyller det fackliga medlemskapet med innehåll och det är ni som bygger vårt förtroendekapital. Vi har nämligen ett ansvar att synliggöra våra medlemmars vardag.
I dagens medielandskap är det ingen annan som frivilligt tar sig an denna uppgift. Vi ska tillsammans se till att våra medlemmars insatser värdesätts korrekt. Och hur ska man då bäst beskriva det? Jo, vi har en medlem som heter Stefan Eriksson, sågverksarbetare från Skinnskatteberg. Han skrev en helt fantastisk krönika i Dagens Arbete om hur det i skymundan är de vanliga människorna som håller upp samhället. Han avslutar sin krönika så här. Från tidernas begynnelse var det vanligt folk som fick saker att hända. Och det är deras arv som än idag får människor att trotsa klockan och skynda till jobbet. För det är vanligt folk som bär upp hela skiten. Och apropå Dagens Arbete, vår kära medlemstidning, så hade de ett reportage igår, en väldigt fin artikel om uppspelet till vår kongress här, och de hade grävt så djupt i den här frågan att de till och med hade utrett ordet kongress ursprungliga betydelse. Jag vet inte om ni läste det. Och då visade det sig att i ursprunget så kunde det ha olika betydelse, bland annat könsumgänge, sammandrabbning eller sammankomst. Och jag vill, för att det inte ska råda några som helst tveksamheter, nu klargöra att detta är en sammankomst. Ja, nu är det dags för nästa steg. Tillsammans har vi att ta oss an de utmaningar som väntar nästa kongressperiod. Jag är riktigt stolt över att ha haft förtroendet att leda Sveriges bästa fackförbund. Och jag hoppas att vår kongressdevis, vi växer tillsammans, blir nästa kongressperiods tema. Låt mig avslutningsvis återvända till vår kamrat, den här brevskrivaren från 1846. Kommer ni ihåg början? Första meningen. Den löd så här. Vilka ofantliga fördelar vinnas icke genom gemensamt strävande mot ett givet mål. Och man kan nästan känna historiens vindslag landa här i Västerås 2016. För det han skrev om, kamrater, det är ju det som är GS, gemensam styrka. Tack ska ni ha.